V86 ikväll har inletts med Agaras lopp och det vinner Kenecke. Love No Pain, också den tränad av Thomas Malmqvist. Så en dubbel alltså ikväll till Kenecke och Thomas Malmqvist. Grattis igen. Tack. Det är lite, inte så enkelt som förra gången du vann här nyss. Nej, det var, jag måste jobba lite också ibland. Ja. Fick ju ändå ett bra lopp. Du hamnade bra till från tillägg. Ja, jag hade lite tur att det blev så där. Så ja, jag var väl ganska nöjd när jag satt där. Ja, kanske bättre än du trodde, den som kämpade invändigt där på upploppet. Ja, den var duktig och kämpade vad det gick. Som tur var min lite bättre. Vad säger du om Lamblo Pay? Ja, det var lite en nackdel i dag med de här bootsen. Hon rannade och kämpade lite med dem. Men det kommer att bli en skoj vinter med den. Mm. Grattis till andra segern ikväll. Tack så mycket. Kenecke, Thomas Malmqvist och nu Love No Pain har vunnit 10 Agaras lopp.